Jag kan inte låta bli att börja här. Ni som har fått ett mejl, jag skrev Jönköpings vackraste hus. Jag vill säga, förut var det näst vackraste. Jag tyckte det vackraste det var Post- och telestyrelsens hus där borta. Det här var alltså ett fantastiskt bygge när det byggdes. Att man kunde bygga det kan man vara väldigt glad för. 1854 så brann stan härifrån och ner till, vad ska vi säga, gamla rådhuset ungefär på denna sidan. Här låg nämligen Jönköpings första mekaniska industri. Det var en av de här bröderna Lundström som så småningom byggde, ni vet, Munksjö och JMV och Tändsticksbolaget, som hade varit iväg i England och sett hur man gjorde sådana här metallknappar med hjälp av maskiner man satt och stansade ut. Och det tyckte de att en idé skulle de ta med sig hem. Så de startade en metallindustri här. Här låg då Jönköpingsbladet. Jönköpings första tidning låg också i det här huset. Som hade ett antal väldigt kända skribenter. Viktor Rydberg, inte direkt okänd. Carl Jonas Love Almqvist och hans älskarinna, vad är det hon heter? Ebba, här är vägen, vad heter hon? Vendela Hebbe, vad långt in det satt. De höll till i den här tidningen. Och här fanns också ett tapettryckeri. Och på den tiden när man hade tryckt tapeten så hängde man upp den på tork och man torkade mot öppen eld. Och en dag på hösten 1854 var det någon som tyckte det var för varmt och öppnade samtidigt fönsterna och sen brann staden ner. Och då fick man plötsligt den här möjligheten att göra hotellplan. Det som blev hotellplan och man alltså gjorde en öppen plats här. Och då kom det ett konsortium som kom på. Och då ska vi ha klart för oss, 1860 står det färdigt. Jönköping var en landsortshåla med 2500 invånare. Bygger Sveriges största hotell. Och som ni förstår, den vita byggnaden där borta hör ju inte hit. Det är ju den ursprungliga hotellträdgården. För man skulle ju, redan då så tyckte man att man skulle sitta och titta ut över Vättern. Som vi ska göra idag. Men redan då insåg man 1930 sen att det är meningslöst för folk sitter ju där bara och fryser, så då byggde de den där byggnaden istället. Så det är alltså en tillbyggnad. Men det ursprungliga hotellet med sin ingång som man nu återskapat mitt i är ju det här. Och här hade man stans första trottoar. Och det fina folket som kom med hästkusken, man hade en kuskstation som låg här, skulle ju inte smutsa ner sig, så man hade alltså en trätrottoar ut med hela hotellet. Man hade stans första badhus. För fram till 1860 så fanns det ingen möjlighet för folk att bada någonstans, men hotellet anlade en badanläggning för sina gäster. Och så fick ju naturligtvis Jönköpingsborna komma hit och bada och ville också mot en smärre ersättning. Man hade stans första gaslampor 1862. Trots att gasverket inte startade från 1868. Det tycker jag är fantastiskt. 6 år innan. Men det är så att de här pojkarna Lundström som hade startat tändsticksfabriken här uppe, de fick ingen ekonomi i det här att göra tändstick. Men återigen hade de varit i England och sett hur man vävde damast. Så man kom hem och startade ett väveri, Strands väveri. Och går ni på tändsticksområdet längst bort så finns det ett stort vitt hus som ligger då just väster där den här bikupan ligger på ändan. Det är alltså damastväveriet, tändsticksfabrik, eller Strands. Och för att de skulle kunna se och väva så behövde de gasljus och därför startade de ett eget gasverk som då via en ledning försåg det här stället med gas. Inte så att de enskilda rummen hade gas, det hade de inte. Men om ni går upp på förmånen och var i spegelsalen någon gång så ska ni se att lamporna där är fortfarande gaslampor. De sitter kvar grejerna fast man har hängt i ellampor också naturligtvis. Så det här var en helt otrolig anläggning en gång till. Och förklaringen, den har ni säkert hört. De här som skulle bygga hotellet insåg ju att järnvägen var på gång. Den kom ju hit 1862 och förlängde sen 1863. Och när man skulle åka mellan Stockholm och Malmö så var det ju Stockholm, Falköping, Jönköping, Nässjö, Malmö. Och då var det lagom att ligga över här. Så det var alltså ett övernattningsställe helt enkelt på järnvägssträckan. Det var på det viset det startade. Och det var som sagt var Sveriges största hotell. Det hette och heter ju fortfarande, det hette Jönköpings hotell från början. Sen kallade vi det ju länge Stora hotellet eller Frimurarhotellet. Ni ser de här fönstren där uppe som de har satt igen. Där håller de ju till, där har ju en stor sal där uppe och håller till med sina seanser och vad de nu gör. Jag är inte ordensbroder så jag vet inte, men jag har faktiskt varit inne där.
Man kan ju ta sig in ibland som elverkets representant och besiktiga ledningarna, det kan de ju inte förvägra. Så jag har alltså varit inne i lokalerna. De höll faktiskt, frimurarna höll från början till på Östra Storgatan 29, det är alltså det huset som ligger precis mitt emot gaven på gamla rådhuset. Nu ska de ju flytta. Så nu försvinner de från, så nu blir det inte Frimurarhotellet längre, utan de har köpt den gamla flickskolan som sen var tekniskt gymnasium och som ligger ut med Norra Strandgatan. Och dit ska de flytta frimurarna. Så nu blir det enbart Stora hotellet alltid. Den där delen var ju när den byggdes, på hörnet där var ju bensinmack som man körde igenom. Så därför är det så att den där restaurangen trottoaren har ju då en bensinpump inomhus för att illustrera det. För ända fram till 1962 så gick alltså riksettan E4 här södergående. Den gick så över den bron, Parkgatan upp och så vidare. Kom du norrifrån, då fick du köra in det vid det jag kallar Röde Påle och köra yttre Ljungarumsvägen. Så körde man igenom, om ni åker går ner till Knäktarparken där nere, så finns det en undergång i järnväg, så körde man igenom där och sen ut och så körde man den vägen. Så man åkte inte upp norr, men alltså ända fram till 1963 så gick alltså riksättaren. Och det kan man ha svårt att tänka sig idag. Men det var inte riktigt så mycket bilar på den tiden. Vi har haft många broar. Idag är ingen öppningsbar. Från början var de naturligtvis öppningsbara allihop. Den ursprungliga, alldeles ursprungliga bron, den som alltid har funnits längst, det är den som kallas för Vinnerbroa, som jag kallar Klaffbron. Men den kallas Vindbro, det är ju att där låg ju slottets ursprungliga vindbrygga som man liksom hissade upp. För det som vi idag har som Storgatan, det var helt enkelt vägen till Högstrand. Så där har alltid funnits en bro. Efter det att i modern tid kan man säga, i mitten på 1800-talet var det en skjutbro. Man sköt den fram och tillbaka. Sen gjorde man om den till en svängbro samtidigt som man byggde där. Så vi hade en södra svängbro och norra svängbro. Den låg ju betydligt längre upp här där den flyttade. Sen kom ju så småningom järnvägsbron till då 1862 och det var en svängbro. Men sen när spårvagnarna skulle gå här över 1914 så höll det inte där. Då gjorde man en klaffbro. Och det är den klaffbron som Bertil och jag kommer ihåg när man reste. Jag vet inte när man slog igen den, det vågar jag inte, jag har ingen aning om. Men sen bygger man ju den bron där borta som vi då kallar för Slottsbro. Men idag är ingen av dem öppningsbara, utan idag får man ju finna sig. Sen har vi fått en bro till som sagt var där borta. Den har väl aldrig varit tal om att den skulle vara öppningsbar överhuvudtaget.